Ja, men så är det Jorma, stort grattis till det här. Ja, tack. Vad tycker du om High on Pepper? Ja, jag tyckte mycket härheten och jättefinest. Han växte nu hela tiden och varje gång och startade. Han kommer fram. Han såg härlig ut över upploppet. Ja, han är jättefin och mycket kvar och hästen. Nu startar bara lite mer och säkert växte mycket. Finns det mycket utveckling i honom? Ja, jag tyckte han mycket kvar. Du har en hel del kvar ikväll. Dixie Brick på V86 till exempel. Vad tror du om möjligheten där? Dixie Brick har varje gång och bra lopp och bra spår idag också. Han var varje gång och bra och lite chans att vinna och han säkert bra placering. Vill du se en i ledningen? Ja, enkel och ledning och hoppas det är ledning. Han fungerar rycken också bra och jättefina lopp hela tiden. Tack Jorma, stort grattis till det här. Okej, tack.